Nu är det dags att för tionde året i rad dela ut Cision PR Influencer Award. Vem blir årets vinnare? Dagens programledare är Ulrika Peyron och Oskar Larsson. Hej och hallå. Hjärtligt välkomna! Det har äntligen blivit dags att dela ut 2020 års pris. Förlåt, Cision PR Influencer Award heter det ju. Och det är priset går till den PR-konsult som haft störst digitalt inflytande under året. Ja, det här är ett pris som vi på Cision har delat ut sedan 2011. Det betyder att det blir tionde året i rad vi gör i år. Det är 10-årsjubileum, ett decennium av priser Ulrika. Det är många priser, så många vinnare. Och det kommer en till idag helt enkelt. Vi hade gärna velat fira med alla PR-konsulter i hela Sverige på en stor gala som vi brukar göra i samband med Spinngalan. Men i år är det ju tyvärr inte möjligt på grund av corona. Men, vi gör allt vi kan för att skapa grym feststämning här i studion. Och faktum är att vi kommer inte göra det helt själva. Vi har ju de nominerade som kommer vara med och delta i sändningen. Och då pratar vi om Per Schlingmann, vi pratar om Charare Hoss, Roshi Hoss, Karin Londré och Daniel Redgert. En fördel med det här digitala upplägget, det är ju att man får lite mer tid att kunna prata och med varje nominerad och få mer inspiration och kunskap om hur man levererar riktigt bra digital PR. För Ulrika, jag vågar nog säga att de som är med oss idag, det är de allra bästa i Sverige på det, just i år. Just det. Och som vi nämnde så har då Cision PR Influencer Award delats ut varje år i samband med Spinngalan, som ju är PR-branschens motsvarighet till Oscarsgalan, kan man säga, eller hur? Ja, men så är det ju. Och med oss på länk så har vi Annika Sjöberg från Precis. Ja. Hej Annika! Hallå, tjena! Ja, blir det ju ingen Spinngala tyvärr. Hur känner du för det? Eller tycker du att det känns? Ja, men det är klart det är tråkigt. Men det ligger lite i linje med väldigt många andra galor och så vidare. Så att det blir nya tag nästa år. Ni planerar för ett stort comeback nästa år då alltså? Ja, ja absolut. Ja. Det är klart. Då är vi med helt enkelt. Då är vi med. Du är förutom styrelseordförande för Precis, även partner på Gullos grupp. Ja. Och jag tänkte fråga lite, vad betyder egentligen Spinngalan för byråerna och PR-branschen i stort? Alltså jag tycker att den är jätteviktig. Jag har ju varit med så pass länge i den här branschen så att jag var ju med när vi startade Spinn. Och jag tror att den här galan har inneburit att vi har kunnat synliggöra vad PR är och planerad kommunikation och etablera det som en effektiv och viktig metod vid sidan om det som tidigare var det enda giltiga, nämligen reklamkampanjer. Och på det sättet tror jag att det kan ha inspirerat väldigt många till att det här är ett kul yrke och att ja, vi har lärt oss helt enkelt att vill vi jobba på nya sätt så kan PR och planerad kommunikation vara väl så bra. Kul. Vem tror du vinner i år? Cision PR Influencer Award alltså. Ja, alltså det, man tittar på de här fem. Otroligt duktiga personer, somliga som Per som har varit med länge, Daniel som vann förra året och sen Karin Charare och oss som ju också är superduktiga och jag har gått runt och snackat med folk här också på byrån och de säger ja, det här liksom. Men alltså det sagt så tycker jag att vår bransch, PR- och kommunikationsbyråbranschen utmärker sig på ett sätt och skiljer sig på ett sätt från reklambranschen. Och det är att det är en jäkla massa tjejer som leder byråer, som har framträdande positioner. Och då tycker jag att det är synd att det inte är någon tjej som har vunnit sedan 2013. Så min, med all respekt till alla fem, men det är min förhoppning för att de här brudarna kan visa att det finns, hur framgångsrika de är. Men må bästa man eller kvinna vinna. Fint. Tack snälla Annika Sjöberg, styrelseordförande på Precis för att du är med. Tack. Vi har ju som sagt delat ut det här priset sedan 2011, 10 år. Och en person som har varit med under alla dessa år, det är Magnus Tell som är vd på Cision Sverige. Hej Magnus!
Hallå Oskar. Hej Ulrika. Hej allesammans. Hej. Vad stilig du är. Ja men eller hur? Jag fick ju order om att det skulle vara till feststämning så jag börjar med det. Precis. Det är helt rätt i Magnus. Du, varför delar Cision ut det här priset? Förutom att det såklart är kul att fira. Ja, till att börja med kan man säga att det här året då, det är ju speciellt som alla känner till. Det kanske inte behöver upprepas, men the show must go on. Så att jag är väldigt glad att vi kan göra det här eventet digitalt och ändå lyfta fram det här. Och varför gör vi det här då? Jo, ofta är det år som lyfts fram och det är bo som lyfts fram. Men vi vill ju hylla de enskilda konsulterna också som verkligen gör en storartad insats. Och framförallt de som lever som de lär. Och det är de här fem då som är nominerade exempel på. Du har varit med på Spinngalan själv många år och faktiskt delat ut priset flera år du själv också. Vad tror du att en sån här utmärkelse betyder för den enskilde PR-konsulten och för vinnaren i det här fallet? Jag tror det är som alla former av utmärkelser som bygger på en metodik som lyfter fram de bästa insatserna så är det ju ett riktigt erkännande och förhoppningsvis har det gett en ytterligare boost i karriären och man kan ta med sig det i andra sammanhang och man syns och inte bara som enskild individ utan vi lyfter också fram hela individerna och på det sättet visa kraften som finns i förtjänad media eller earned media vad vi kan kalla det här idag och inom digital influencer marknadsföringen. Jag såg Bianca till exempel här på morgon-tvn som vann ett annat entreprenörspris tror jag det var. För 10 år sedan, då var det inte så många som riktigt förstod kanske kraften i den här typen av Digital Influencer Award. Men nu är det ju, jag ska inte säga att det är vardagsmat, men det förtjänar fortfarande att lyftas fram. Så att vi tycker det här är jätteviktigt. Hoppas och tror att det betyder jättemycket för de individerna som både är nominerade och men framförallt för de som vinner. Just det tror jag också. Tack så jättemycket Magnus för att du var med. Vi hoppas att du hänger kvar och kollar på sändningen. Nu ska vi raskt vidare till en annan grej. Det här priset bygger ju på att vi mäter digitalt genomslag. Och frågan jag tänkte vi skulle reda ut lite här idag, det är vad det egentligen är vi mäter. Och vilka kan svara bättre på det än de som faktiskt gör uträkningarna. Med oss live har vi Maria Leijon som ansvarar för Cisions researchavdelning. Tjena Maria! Hejsa! Tja! Du Maria, hej! PR-konsulter och PR-konsulter som influencers, hur mäter man det egentligen? Man mäter ju det på samma vis som man skulle mäta en vanlig influencer eventuellt. Alltså man mäter på antal följare, hur mycket man engagerar sin publik, kommentarer, att man är verksam i väldigt många olika sociala medier. Men vi mäter ju också en stor parameter som ju är mediasynlighet i traditionell media också. Och även radio och tv. Hur väl man slår igenom där. Mm. Så vi mäter ju väldigt, väldigt brett och man kan ju säga att det räcker ju inte i vårt fall att man bara är stor inom en parameter utan det gäller att vara duktig på att kommunicera i samtliga kanaler. Mm. Ja, det är ju det som gör att man hamnar så högt upp, att man håller en generell hög nivå överlag. Ja, precis. Mm. Det gör ju samtliga de här fem som vi har fått fram här. Mm. Ni och många har gjort under många år. Ni mäter ju lite olika saker från år till år. Varför gör ni det? Ska man inte mäta samma saker? Om vi skulle mäta samma från dag ett, då skulle vi fortsatt ha tittat på Cloud Score, Periscope, bloggar hade varit väldigt, väldigt viktigt. Det går ju inte, utan vi måste ju uppdatera hela tiden. Man får ju, liksom, det händer ju väldigt mycket i de sociala medierna. Det går upp och ner och det blir mer eller mindre intressant att finnas på en eller den andra. I år har vi fått lägga till exempel IGTV, Reels, sådana saker. Så det gäller ju att hänga med, annars blir det ju inte relevant. Nej, så är det. Jag förstår dig till fullost. Tusen tack för att du var med Maria, för Cisions researchavdelning. Tack. Tack. I somras kom en undersökning från Sifo som listade vilka yrken som svenskarna ansåg ha högst respektive lägst status. Högst status hade läkarna. Längst ner på listan över de här statusyrkena hittade vi kabinpersonal, influencers, meteorologer, krögare, reklamare och PR-konsulter. Vi blev lite nyfikna varför det ser ut så här och vi begav oss ut på stan för att prata med några som har varit med i och omkring PR-branschen lång tid.
Först av allt så kan man väl säga att läkarna toppar, förstår man ju. Och det tror jag vi alla känner lite extra mycket för just det här året när vi har pandemin med oss i bagaget. Jag hade varit väldigt förvånad om PR-yrket hade hamnat i topp på den här listan med tanke på att hälften, kanske mer än hälften av Sveriges befolkning inte vet vad en PR-konsult gör om dagarna. Att man upplever att vi är en bransch som sysslar med något som alla kan, för vem som helst kan ju kommunicera. Men om man tror att vi gör något så tror man att vi manipulerar konversationen. Det kan också ha att göra med att lönsamheten i PR-branschen kanske inte är den bästa alltid, så lönerna kanske inte är lika höga som för de andra yrkena på listan. Det finns en tradition i branschen av att det är uppdragsgivarna som ska synas och inte konsulterna bakom, så att det finns en bild av att det försiggår sig någonting i bakgrunden, någonting lite suspekt sådär. Något som ska säljas in med lite hästhandlarmetoder och så. Otyget tycker jag personligen handlar om när man just rör sig på en väldigt ytlig nivå och där man kanske kommer på en briljant idé för att det vore kul att leka lite med den och kanske få genomslag och kunna få en chans att creddas för det här, men ta väldigt lite hänsyn till kundens egentliga behov. Men det är också ett underbetyg till branschen som sådan att den inte har kunnat göra PR för sig själv och lyfta upp sig själv och ändra den bilden. Det är ju vad PR-konsulterna ska jobba med egentligen, ändra bilder av saker och ting. Ja, men tillbaka till det här då med att vi har en kommunikativ utmaning. Det kan säkert alla PR-konsulter känna igen sig i. Att det är svårt att förklara och stå upp för värdet som vi tillför. Och det måste vi faktiskt bli bättre på. Jag tror att man ska ta tillvara på det faktum att många PR-konsulter jobbar ju med ideella saker vid sidan av. Det ser man ju i Almedalen. Det är många som gör saker som de brinner för faktiskt. Men däremot så tror jag att vi behöver bli bättre på att förklara att det inte handlar om manipulation eller spindokteri där vi vrider och vänder på människors åsikter och tankar, utan att det handlar om det stöd som man ger och att det ytterst handlar om att möjliggöra för alla att ta plats. Nej, men sen tror jag också att det är bra att vi är fler och fler PR-konsulter som faktiskt är ute och pratar i egna kanaler om vad vi gör, eftersom det också är upplysande för den del av Sveriges befolkning då som inte förstår vad vi gör om dagarna. Så vi ska fortsätta twittra alltså? Fortsätt twittra, snappa, tiktoka, instagramma, facebooka, linkedina, allt som finns. Twitter, LinkedIn, Facebook, Instagram, det är mycket en PR-konsult ska hålla koll på. Och nu har det blivit dags att prata med de som har varit bäst på det i år. Och den första nominerade är... Per Schlingman är PR-konsulten som gör mycket. Den tidigare chefstrategen hos Moderaterna ägnar dagarna åt att skriva deckare, podda med kollegan Lilja Sefa, föreläsa och analysera politik i nyhetssändningar. Som ni märker har han en hel del att prata om i digitala medier. Så det är kanske inte så konstigt att han ännu en gång är nominerad till Sishen PR Influencer Award. Tjenare Per! Hör du mig? Ser du mig? Jag hör och ser. Hör du mig? Jag hör dig och jag ser dig bra. Absolut. Böcker, ja, mordgåtor, politik, poddar, PR. Du har sjukt mycket i din verktygslåda. Har du någon oanad talang vi inte känner till om som vi inte hade med i vignetten? Nej, jag tror talangen handlar nog i så fall om att våga bejaka sin lust och göra det man tycker är verkligen kul. Och jag tror verkligen att det är så att om man gör saker som är lustbetonade, som man brinner för, så tenderar de också ofta att bli hyggligt bra. Men man kan skämt åsido och säga att det kan se ut som att jag gör väldigt många olika saker, men det jag jobbar med i väldigt många former är ju olika typer av berättande. Just det. Skönlitterärt berättande, kommersiellt berättande, och när vi pratar om PR och så där, det är en typ av berättande. Så är det ju. Superbra tips. Vi kommer att prata mycket mer med dig Per, men nu är det dags att få in nästa nominerade, och den är... Den tidigare nyhetsjournalisten Karin Londré sadlade om till PR-konsult för ett par år sedan. Hon driver idag den växande PR-byrån 500
tillsammans med Kasper Törnblom och Love Bonnier. Dessutom gör hon den populära podden Mord mot mord, där hon tillsammans med poddkollegan Anna Sandell varje vecka pratar om just mord. I år är det första gången hon är bland topp 5 nominerade till CSN PR Influencer Award. Hej Karin! Nej, där var inte Karin. Hej. Hej Gerare! Hej! Hej! Och där var Roshi! Det är sånt som händer när det är live! Hej! Tur att man har liksom lärt sig era ansikten så man bara snabbt kan växla mellan. Hej Karin! Hej! Det var ju din vignett vi såg. Det var det. Och lite som Per skriver böcker om mord så håller du också på med mord och PR. Hur får du ihop mord och PR? Jag vet inte om man får det, men man, kanske, man får ju absolut ihop podd och PR. Jag har ju liksom turen att få jobba med poddar även på jobbet. Jag tror att jag kan ta med mig ganska mycket från liksom arbetet med att bygga upp den här podden som jag gjort med min kollega Anna in i jobbet med att liksom bygga publik på 500. Varför blev det just mord? Får jag fråga det? Men jag har alltid varit intresserad av det, eller väldigt länge i alla fall. Det är väl någon sådär fascination vid det absolut läskigaste som finns och kanske ett behov av att förstå liksom människor som gör det mest omänskliga. Mm. Så det har varit ett intresse, kanske för länge om man frågar vissa. Förstår. Tack snälla, du får hänga kvar. Vi ska gå över till nästa nominerade som är... För andra året i rad är PR-bossen Charare Hoss nominerad till CSN PR Influencer Award. Tillsammans med sin syster har hon grundat Hoss Agency, en PR-byrå specialiserad på att skapa event som det snackas om. Och det går bra nu. Byrån växer explosionsartat och eventen syns ofta i de största influencers sociala kanaler. Dessutom är hon stylist och designer, vilket märks när man följer henne på Instagram. Tjenare Charare! Igen, kul att rätt vignett och rätt Charare. Hur är läget? Ja men härligt, jag mår bra. Jo men vi mår superbra. Mm. Vi såg ju dig förra året, du var nominerad topp 5 då. Och du jobbar ju supermycket med event i olika former med din byrå. Jag menar, vi håller ju på att göra ett event här med vår studio. Vad skulle du säga, håller vi någon slags professionell eventklass eller? Det tycker jag verkligen att ni gör. Superdumt att ställa den frågan efter att du kom in fel. Var de det? Åh, vad bra. Vi har släpat dem över hela stan så att de behöver vara fina. Det är mycket kraft och möda bakom event, det kan jag ändå intyga. Så är det. Att hålla koll på alla detaljer, det är en riktig konst alltså. Amen. Vi ska prata mer även med dig, men nu ska vi ha in nästa nominerade. Även den andra systern bakom framgångsrika Hoss Agency är nominerad till årets CSN PR Influencer Award. Det är den kreativa entreprenören Roshi Hoss. Förutom att driva PR och eventbyrå så är hon artist och skådespelare. Hon har haft roller i flera TV4-serier, varit med i popband och tävlat i TV4s Idol. Och i år är det första gången hon är bland topp 5 nominerade till Sissons pris. Hej Roshi! Jag hör inte dig riktigt nu. Kan du testa med ditt headset, se om vi kan... Jag tror att du står på mute. Kan du trycka på en... så att vi kan... Nu verkar det bättre. Det står att jag inte är... Ja, nu hör jag dig jättebra. Ja, hej! Hallå, hallå! Hej! Hej! Här, vi såg vignetten. Det hackar lite för mig, men ja. Okej, det blir så ibland. Det blir lite fördröjning, men vi får leva med det. Vi såg i vignetten att du sysslar med väldigt många saker. Du är skådis, du har varit med i Idol, du sjunger, du jobbar med uppenbarligen med PR och event. Hur får du nytta av alla dina så här, artisttalanger i ditt PR-arbete? Men jag tror att alla världar
liksom, man kan hämta inspiration och liksom, känslor och idéer från alla typer av branscher. Och att det också stärker hur man ser på PR och hur man kommunicerar. Både när man ska nå ut till människor men också hur man förstår sina kunder. Så att det har verkligen hjälpt att göra så många olika saker och testat så många olika branscher. Vad är roligast då? Oj, nu. Blandningen, att kunna få göra allt samtidigt. Bra svar. Bra svar. Ni hör mig väldigt dåligt, eller? Nej, men vi hör det. Det var nog lite lagg bara. Ja. Men tack, Roshi. Vi ska gå vidare till den femte nominerade som är... Förra årets vinnare av Cision PR Influencer Award, Daniel Redgert, har lyckats med konststycket att bli nominerad även i år. Han driver sin egen PR-byrå Redgert Coms, håvar in nya kunder på löpande band och har bland annat startat filial i London. Han är expert på influencer marketing och själv också en influencer med stora följarskaror i sociala medier. Här står vi. Och Daniel är här. Han kan inte vara med i sändningen, men vi har med honom i det här formatet istället. Men kom ihåg, han är med på precis samma premisser som alla andra, nämligen en av de fem nominerade. Precis. Ställer honom här så länge. Så, ska vi se om alla nominerade är här. Ja, men där är ni ju. Hej! Hej! Alla samtidigt. Ni såg det här inslaget tidigare. Och där pratade de om att Sveriges befolkning har ganska dålig koll på vad PR-konsulter faktiskt, eller vad PR-konsulter gör. Så att jag har en fråga till dig, Karin. Och det är, vad gör en PR-konsult egentligen? Vi ser ju till att folk eller företag eller varumärken får utrymme i media. Om man hårdrar det. Vilket man ju behöver göra ibland. Det händer ju ändå att man liksom, möter en och annan person som faktiskt typ verkligen inte har en aning. Och då brukar det ändå vara så här, det mest basala sättet att förklara det. Det är hisspitchen. Japp. Okej, ja. Roshi, jag skulle vilja fråga dig. Hur reagerar du när du ser och hör det här klippet om att om PR-konsultens låga status, upplever du själv att du jobbar med ett lågstatusyrke? Jag hör varannat ord, så att jag tror att du får ställa den frågan till, till någon annan. Eller om du kan dra den igen. Jag kör den en gång till, lite långsammare, så kollar vi. Ja. Det här inslaget vi såg, hur reagerar du när du hörde om PR-konsultens låga rykte och status? Tycker du själv att du jobbar med ett lågstatusyrke? Nej, absolut inte. Jag tycker att vi har en otroligt viktig roll i samhället. Och också ännu mer idag när konsumenter och företag kräver en äkta och ärlig approach och en kommunikation. Och det är det vi skapar. Mm. Och coronapandemin ligger fortfarande som en blöt filt över allt och alla, PR-branschen såklart inkluderat. Per, hur gör man för att få kunder att våga investera i kommunikation och PR mitt i en sån här global kris? Ja, men jag tror att få kunderna att inse att det är under krisen som det handlar om att agera. Den som är innovativ nu kommer att bli framgångsrik sen. Den som förmår utveckla sitt varumärke nu och sin berättelse kommer bli det. Och jag upplever nog att de flesta företag och organisationer inser detta i högre grad och satsar ganska hårt just nu. Så att jag tror att vi ser fallande investeringar i traditionella medier men en tydlig förflyttning ytterligare in i det digitala. Mm. Ja. Charare, delar du den bilden och känner du att kunder var snabba på att våga investera i kommunikation? Eller har det varit en fördröjning när man... Jag skulle säga att det är olika på våra varumärken. Det har ju varit ett väldigt speciellt år för alla, men vi på Hoss Agency, vi är ju väldigt snabba på bollen alltid. Och jag skulle nog våga säga att vi var bland de första som vågade göra ett digitalt event online och live.
Och det var ju såklart jätteläskigt att göra det när vi, det första vi gjorde. Men jag tror det bara handlar om att våga satsa på något nytt. Och med våran arbetsprocess ser ju fortfarande liksom likadan ut. Vi tänker fortfarande på alla detaljer och vi applicerar det precis på samma sätt som ett event hade varit på riktigt. Och vi fick nästan ännu större reach än vad vi får på våra vanliga event, eller nästan lika mycket i alla fall. Så att så här, jag tror det är det som är viktigt för företagen att ta med sig och tänka. Att så här, det handlar bara om att göra en sak, bara att man gör digitalt. Var det... Snarare än om man nu är fler, för att det är fler som får vara med och delta och, om man har det live. Vad skulle du säga är den största skillnaden då, Charoria, mellan att anordna liksom ett digitalt och ett fysiskt event? Ja, det är att man inte kan kramas och stå och mysa med varandra. Nej, men jag tror att den största skillnaden är nog att vi har gett fler möjlighet att delta genom att vi har att man har kunnat livestreama våra events. Mm. Mm. Karin, vi har ju vaccin på gång och det, jag menar, vi alla längtar efter 2021 och hoppas att vi alla tillsammans på något vis ska liksom klara oss igenom det här. När coronapandemin är förbi, vilken verklighet tror du att PR-branschen kommer vakna upp till? Men förhoppningsvis en som där man kanske typ har lärt sig av de kraven på snabb rörlighet som liksom har funnits det här året, att man kanske inte alltid kan liksom lägga en plan som löper ett år och sen alltid hålla sig till den, utan att man måste vara snabb och man måste ha förmågan att förändras under liksom processen. Och jag hoppas att det är någonting som branschen i sin helhet tar med sig in i liksom post-corona, för att jag tror att det är något väldigt, väldigt nyttigt och något som behövs liksom i det medieklimat som vi har just nu. Mm. Har folk gjort det? Vad säger du? Förlåt? Nu är Roshi på väg någonstans. Spännande. Jag tror att hon är på väg. Hon får lite bättre wifi. Apropå digitalt. Så är det ju. Men förlåt, men Karin, en följdfråga där. Upplever du att folk har ställt om? Det var det Oskar sa precis. Jag tror att jag jobbar på en byrå som alltid är rätt bra på det. Om jag får skryta lite. Det har ju varit ett krav. Liksom. Folk har varit tvungna att göra det i större utsträckning. Och vi har också liksom, fått nya uppdrag på grund av att kundernas krav har förändrats under våren. Framförallt nu när det är, alltså just den här totala osäkerheten. Man vet inte vad som kommer gälla om en månad. Liksom. Så att jag tror att det har varit en bra liksom, utmaning att skola. Yes. Vi har ju mätt ert digitala genomslag. Och nu vill vi då tanka er på era PR-tips. För ni är ju duktiga i lite olika kanaler, kan man säga. Så är det ju definitivt. Och jag börjar gärna med dig, Per. Twitter, där är du stark. Men överlag, Twitter, vad gör man där 2020, skulle du säga? Jag anses ju vara stark på Twitter, men jag har aldrig riktigt tyckt att det är min kanal. Jag har ganska många följare där. Ja. Svårigheten med Twitter är ju att det är ett väldigt snabbt medium där det gäller att vara ganska liksom pigg, alert och ta sig tid att hantera alla liksom interaktioner och kommentarer. Ja, du får väl börja blocka lite så folk. Så jag vet att jag har många följare, men jag har sådär. Jag tycker att andra kanaler passar mig mycket bättre. Just det. Ja. Vilken kanal är din kanal, Per? Skulle du säga? Jag skulle nog säga att ljud tror jag väldigt mycket min kanal. Så jag trivs väldigt bra med poddformatet. Och trivs också väldigt bra med ljudboksformatet om man tittar in liksom i en annan värld. Jag tycker att det är intressant därför att det skapar också ett helt annat sätt att tänka när det gäller kommunikation. Mm. Jag skulle ändå vilja fråga apropå Twitter. Alltså, nu tyder ju allting på att Trump inte kommer vara president särskilt länge till. Om när han inte längre är president, kommer Twitter förbli detsamma eller kommer det få en annan relevans då? Alltså, det finns ju ingenting här i världen som förblir detsamma. Utan allting utvecklas, allting förändras. Så jag tror att det kommer absolut finnas utrymme för den typen av kanal som är snabb, som ligger närmare politiken, närmare corporate.
Sen om den heter Twitter eller någonting annat. En sak är, vi vet ju när det gäller företag, att de kommer gå omkull eller dö. Det är bara finnas. Så det är klart att hela landskapet kommer att förändras väldigt, väldigt snabbt. Och det finns inget som är statiskt här i världen, utan allting är i förändring. Charare, du är ju stor på Instagram. Hur skulle du säga att man ska jobba där? Jag tror ändå på att jobba väldigt genuint. Att det ska genomsyra i allting man gör. Väldigt, alltså stort som smått. Och jag tror väldigt, det är väldigt viktigt i dagens klimat på social media. För att det kan väldigt... i en spiral där man bara följer trender eller ja, det kan vara allt från åsikter till content. Så att så här, vara sig själv och också man ska inte heller underskatta effekten av det man ger ut idag. För att det finns ett väldigt stort ansvar bakom det hela, tycker jag. Så jag försöker bara publicera och byta på ett sätt som engagerar mig. Just det, du är dig själv rakt igenom liksom. Så att ja, följarna får komma nära någonstans. Mm. Exakt. Roshi, du jobbar ju mycket med rörligt och vi har ju tagit fasta på det här att du också är skådespelare och artist och har det med dig i bagaget. Och det är ju rörligt även där. Så jag undrar hur du jobbar med video i ditt PR-arbete? Kan du ställa om den frågan? Okej. Okay. Hör du mig? Förlåt, jag hör det väldigt dåligt. En gång till. Du jobbar mycket med rörligt. Dels i ditt PR-arbete och sådär, men även som skådespelare och artist är det ju rörligt där också. Överlag, arbete med rörligt, arbete med video, hur resonerar du där? Ja, men jag tror att det är väldigt viktigt för att man kommer lite personlig och jag tror att det är viktigare än någonsin att ja, men vem man är och liksom få se det. Att man inte gömmer sig liksom bakom en visa sin personlighet. Så det tror jag är superviktigt. Mm. Du föll bort lite där. Det var lite svårt att höra, men vi får gå vidare. Karin, du verkar ju vara bra på mycket. Vi har sett en bredd hos dig när vi har tittat eller vårt research team som har gjort alla mätningarna. Och vilka kanaler skulle du säga att man ska prioritera? Ja, alltså för min egen del så är ju poddformatet liksom det som jag prioriterar. Jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt att jobba med av flera olika anledningar. Delvis är ju att man kommer väldigt nära lyssnaren. Liksom. Alltså de som lyssnar på oss som har gjort det nu i snart 3 år varje vecka, de tror ju att de känner oss för att vi är ju liksom i deras huvud en timme varje vecka. Men med det sagt så tycker jag väl inte att alla ska starta en podd. Det känns som att den tiden när alla skulle det ändå kanske lite grann har passerat och det är nog bra sådär. Men egentligen så handlar det om att liksom hitta den kanalen som man själv gillar. Jag lyssnar fruktansvärt mycket på podd och det är ju liksom en bra ingång till att faktiskt göra någonting själv också. För att man har åtminstone en insikt kring vad man själv gillar och sen får man väl bara hoppas att andra gör det också. Men då måste jag ju säga att det är ju också därför som ni är nominerade, för att ni lever som ni lär. Det är någonting som jag hör när ni pratar att... ni gör det som intresserar er och det som man därmed också är bra på och då blir det liksom bra, helt enkelt. Det är snart nytt år, 2021, och som alltså, vanligtvis den här tiden på året brukar det ju vara mycket prat om trender, vad kommer hända nästa år. Nu vet man ju knappt vad som ska hända nästa vecka, men jag skulle ändå vilja be er ge ert bästa PR-tips inför 2021. Ni får gärna sammanfatta det till bara en mening var, och jag tänker att vi går laget runt och börjar med dig, Charare. Jag skulle säga att man ska våga göra något nytt, något svårt och annorlunda kanske. Det är ju väldigt tuffa tider för oss alla, men man måste bara våga fortsätta kommunicera och inspirera i den mån man kan. Och det i kombination med en ödmjukhet tror jag har gjort. I alla fall vår kommunikationsavdelning har gått starkt. Även under denna period. Superbra tips. Lite lång mening. Vad säger du, Karin?
Nej, men det här som du var inne på där, att liksom leva som man lär. Jag tror att tiden då man kunde göra liksom innehållslösa kampanjer som typ kändes lite fina är nog förbi. Utan jag tror att nästa år så kommer man, eller redan nu förstås, men det kommer bli ännu viktigare att backa upp kampanjer med faktisk action. Mm. Och Roshi, vad är din syn på det? Ja, var det till mig, eller? Ja, PR-tips inför 2021. En mening. Ja, jag hör otroligt dåligt. Jag missar, tror jag, hela den här liven. Du kan se den i efterhand, det är lugnt. Jag vet inte vad som försiggår här. Ja, exakt. Nej, men så precis det jag var inne på innan. Äkta råhet. Våga vara sårbar och liksom stå för det man tycker. Mm. Ja, superbra. Och Per, slutligen, vad är ditt tips inför 2021? Jag menar att det är att inte vänta på vad man tror blir bättre tider, utan att agera nu och vara aktiv hela tiden. Ja, det är ett superbra tips. Det verkligen går ju långt bortom PR-världen. Börja. Men nu är det dags för er. Jag vet inte, har ni med er era såna här pappansikten? Har ni dem någonstans där i närheten? Japp. Alltså de här ut för tittarna. Så har vi ju precis sådär. Så att jag tänker att när jag räknar ner från tre till så här, så får ni hålla upp ansiktet på den person som ni tror tar hem det här priset idag. Så om vi kör, har alla hittat sina ansikten? Kan ni göra en liten sån här tumme upp eller något? Ja, okej. Okay. Bra. 3, 2, 1, håll upp nu! Okej, okay, ska vi se? Roshi hänger nog inte med, tror jag. Ja. Okej, okay, det var liksom... Det är hos för hela slanten. Hos för hela slanten här, ja. Intressant. Kul. Men det är roligt att vi se vad ni... Vi ska inte hålla er på halster så mycket mer. Nej, för nu har det faktiskt kommit till det som vi alla har längtat efter. Och det är att vi ska annonsera vinnaren av Cision Peer Influencer Award 2020. Oskar, har du kuvertet? Jag har kuvertet. Här har vi kuvertet. Är du redo, Ulrika? Jag vet inte, jag behöver bli lite knäsvag. Då kör vi. Ja, vinnaren av Cision PR Influencer Award. Motiveringen lyder: att paketera sina budskap blir allt viktigare även för PR-branschen. Konkurrensen är stenhård och kreativitet är värd sin vikt i guld. På tal om guld har årets vinnare lyckats hitta en lönsam lucka i branschen. Med finess, flärd och glamour skapar vinnaren evenemang där landets främsta influencers vill synas. Pandemin har påverkat alla, men när andra ställde in ställde hon om och lanseringsmingel blev snabbt hyllade online-event. Med ett sällsynt sinne för detaljer leder årets vinnare sin byrå som en riktig boss. Och vinnaren är... Charare Hoss! Stort grattis, Charare! Stort grattis! Wow. Varför är du så bra, Charare? Oh my god, jag tror aldrig jag har vunnit något. Jag blev helt skakig. Det är nu vi skickar den här virtuella grattiskramen. Ja, jag hade gärna varit där och kramat om dig och grattat dig. Men det här är det bästa vi kan göra. Wow. Hur fortsätter du festligheterna? Det var ju härligt att syrran sprang över där. Ja, man får kramas med syrran i alla fall. Det är tur det. Tack så jättemycket. Jag är jätteödmjuk för det här. Varför är du så bra? Du svarar inte på min fråga där. Varför är du så bra? Ja, varför är du så bra? Jag vet inte. Jag är jätteödmjuk. Men bara hos tjejerna är. Det låter som att festen kommer fortsätta, ja, på hos agency. Jag tror att vi kanske kan lämna. Ja, det känns som att ni klarar det där bra nu. Jag skulle egentligen vilja säga stort, stort tack till ni som har varit med i det här programmet idag. Och ja, stort tack till er som har tittat. Ja, hej då från oss. Hej då. Tack.